Då så. Välkomna till Maker Fair Bay Area. Det är, här är världens största Maker Fair som har på två dagar ungefär 120 000 besökare på ett område som är jättestort. Och det jag tänkte vi skulle göra nu, det är att promenera runt området snabbt och bara få en känsla för hur stort det är och vad som händer här på Maker Fair. Så låt oss börja med att gå in på området till att börja med. Vi har entrén här där det är en massa folk som samlas och träffas. Och här till vänster om mig så har vi den första stora tältytan som man ser, och det är drönarytan för drönartävlingar och allt som har med drönare att göra. Så jag tänker mig att vi går bort till drönarna och så tar vi en titt och ser hur det ser ut där. Och som ni märker så är det ganska mycket folk här. Det var kanske 60 000 personer här igår och det kommer nog vara ungefär lika många idag. Och det finns massor av olika saker att se på överallt. Det finns konstnärer som gör olika typer av stora installationer. Och mängder av grejer att titta på som bara uppstår och dyker upp överallt. Men vi börjar med att titta in här i drönartältet. Får vi se om det kanske blir lite mörkt för kameran, men vi testar i varje fall. Ska vi ta och smyga in här i drönartältet. Det man ser här, det är tävlingar som pågår där drönarpiloter kör drönare i en bana här framför oss. Så om vi går bort åt det här hållet så kommer vi se piloterna och hur de kör. Så nu kommer vi se hur drönarna far iväg här. Med lite tur kan man skymta ett litet ljus som blänker iväg med sidan. Och de är ofta väldigt skickliga, de här förarna, på att köra runt den här banan. Och om vi tittar åt höger här så kan man skymta piloterna som sitter med sina goggles och ser vad drönaren ser, och det är på det sättet de flyger. Så de så att säga tittar ifrån drönarens perspektiv, kan man säga. Men vi lämnar drönarna och så går vi vidare till nästa yta här. Man kan verkligen fastna precis överallt, men nu ska vi bara göra en snabb rundtur längs med hela området. Så vi glider bort åt det här hållet. Man kan skymta här till vänster om oss. Så kan man skymta en massa olika typer av fordon av olika slag. Det finns en massa makers som gör olika typer av spännande fordon. Här har vi någon motorcykeldrake till exempel, som barnen får provåka. Och bakom den så ser vi också, en bit bakom här så ser vi en massa olika solcellsdrivna fordon. Men vi glider vidare åt det här hållet. Och det finns en mängd olika typer av scener här där det görs olika saker. Här till vänster så har vi en robotslagsmålsyta där folk nu köar upp för att se på olika typer av robotbataljer. Och nu är det tidigt på morgonen och de flesta kommer komma här de närmsta timmen ungefär. Så än så länge så finns det ju sådana här ytor som man faktiskt kan gå på. Senare under dagen så kommer det vara helt omöjligt att göra en sån här filmning, för då är det helt fullt överallt på varenda yta man kan föreställa sig. Här har vi en konstnär som makar olika typer av robotar som man kan göra olika installationer av och krama och vad det nu kan vara för någonting. Vi går in i det här huset här. Här finns det olika företag som visar upp olika sorters produkter som de säljer eller koncept som de utvecklar och sådär. Vi kan gå åt det här hållet. Här har vi ett antal olika 3D-skrivare och det finns det ena företaget efter det andra som visar olika typer av skrivare. Här har vi det som kallas för Delta-skrivare som är
skrivare med tre stycken axlar. Och som ni ser här så kan man göra ganska stora objekt med den här typen av skrivare med ganska hög precision. Men det finns många skrivare, vi kommer absolut inte kunna titta på alla dem här. Men vi går vidare och ser vad vi kan hitta en bit bortanför de mera vanliga 3D-skrivarna som vi ser här. Så ser vi något ganska roligt. Här har vi något som kallas för PancakeBot. Och det är alltså en slags 3D-skrivare som skriver ut pannkakor och pannkaksmönster av olika slag. Så här har vi väl en Yoda eller någonting kanske det ser ut som. Eller en Gremlin, vad vet jag. Det finns många olika sorters pannkaksskrivare här. Man kan få skriva ut ett mönster som man själv är intresserad av. Längre in här i det här huset så har vi fler typer av skrivare och grejer. Vi har också en mängd musikinstrument och andra saker. Och om vi går bort åt det här hörnet så dyker upp lite robotar, vill jag minnas. När vi var. Det som är intressant med de här robotarna är att de går att röra på med ens handmönster. Så mannen här, han har en handske som, och där handsken på olika sätt styr robotarnas rörelse på olika sätt. Om vi går åt, bort här borta så kommer vi se ett par företag som säljer saker och ting som är mer riktade mot en utbildningsmarknad. Vi har Tynker här borta som vi har haft en särskild intervju med. De gör program för att skapa med IT och kunna blockprogrammera lite grann som en Scratch. Men i det här fallet så kan du också blockprogrammera olika typer av drönare eller robotar eller vad det kan vara för någonting. Längre bort åt det här hållet så har vi en, tycker jag, jättehärlig liten produkt. Det är en maskin där man kan göra sina egna flippande bilder, sån här flipbooks. Och är de också så härligt byggt in flipbooksarna i hattar av olika slag. Skönt grepp. Här har vi ett företag som i makerrörelsen är förhållandevis viktigt, får man nog nästan säga. Det är ett företag som heter Seed som kommer ifrån Shenzhen i Kina. De tillverkar väldigt många olika typer av produkter som finns under andra varumärken. Så är det så att man är en maker och man har en idé om en ny produkt eller sak som man vill göra, så kan man höra av sig till Seed och så kan de hjälpa en att trycka ut den första batchen eller vad det kan vara. Men de säljer också produkter i eget namn, så de har en hel serie av olika saker som man kan titta på deras webb kring. Men det är ett företag som i makerrörelsesammanhang har funnits med ganska länge. Så vi tar och lämnar det här huset, ett av många hus, och rör oss i rask takt till den här ytan. En underhållande plats där man kan få lära sig att bryta upp lås. Lockpicking workshop. Så man ställer sig i kö så får man lära sig hur man gör för att dyrka lås. Och få dem att öppna sig och lära sig hur lås funkar och sådana typer av saker. En ganska populär aktivitet om man dömer på kön. Nu kommer vi gå bort till en andra miljö här borta. Ett hus där det finns många olika skolor som kommer hit och visar upp vad de makar ur sin skolkontext. Det kan vara alla möjliga olika saker. Och de håller till i ett hus som är precis här runt hörnet. Så vi ska ta och se om skolorna har dykt upp än eller om de kommer lite senare på dagen här. Vi får se hur det ser ut. Här inne finns också BB-8 och R2-D2-klubben som hänger i ett hörn. Vi kan börja med att bara titta förbi R2-D2-sarna och BB-8-gänget. Det finns ett helt community som ägnar sig åt att dela och lära och utforska kring den här typen av produkter. Och det är verkligen ett globalt community av Star Wars-entusiaster som tycker det där är alldeles fantastiskt. Här borta, i den här änden av lokalen, så har vi
en mängd olika skolor som visar upp sina olika typer av maker-orienterade projekt. Det kan vara digitala saker, analoga saker, alla möjliga grejer. Vi har en gäng som bygger LED-stripsbaserade paraplyer i den här ändan. Och här har vi mycket kartongbygge i den här ändan. Här har vi ett gäng som bygger Rube Goldberg-maskiner i kartong. Där man kan få använda deras material och tävla och se hur väl man kan använda de här olika typerna av kartongskapelser som finns. Vi går vidare och tittar vad mer vi kan hitta i nästa hus. Och när vi går ut här så ser vi att en landspeeder från Star Wars har kört in i huset här. Det är sånt som händer på Makerfair ganska ofta. Att det dyker upp fordon och fantastiska saker. Och man vet aldrig riktigt vad man kan förvänta sig av den här platsen. Det kan vara små cyklar till exempel som glider omkring. Och alla möjliga former av märkligheter. Mycket av makerkulturen är väldigt analog. Det är inte bara frågan om digitala saker och sånt som man kanske i Sverige har lagt mycket fokus kring. Men det kan vara allt ifrån hur du bygger dina egna PVC-rörsmaskiner till stickning eller vävning eller alla möjliga olika typer av saker. I den här ändan så har vi en massa olika typer av matrelaterade eller trädgårdsrelaterat making. Så det är allt ifrån hur du bygger dina egna olika typer av trädgårdskonstruktioner eller hur man konstruerar en hydroponisk trädgårdsfarm på en A-ram. Men det finns också andra typer av makers här. Vi har matmakers som skapar med mat på olika sätt. Och det går såklart att köpa mycket av det här och det är svårt att hålla i plånboken kan man väl säga. Hela det här huset som vi inte går in i nu, det är fullt av mat och teer och andra typer av sådana typer av skapelser. Nu närmar vi oss ett annat hus som är här borta. Och där är det två stora inomhusområden som jag tänkte vi skulle titta på. Ett mörkare område och ett ljusare område. Vi får se hur det funkar med ljuset. Men jag kan också peka ut att det finns ganska mycket i makerrörelsen som handlar om inklusion och att låta alla ta del av och vara med på en sån här plats. Och det syns bland annat på olika typer av aktörer som det här gänget som jobbar med hur man kan få personer med på autismspektrum området att kunna vara med i den här typen av sammanhang också. Här har Exploratorium sin monter, det är alltså Science Center i San Francisco. Och vi tar en höger här så vi närmar oss de här husen. Närmast vi kommer till här, det är ett Google-sponsrat tält där man får lära sig att löda och konstruera enkla elektroniska kretsar. Och längre fram så har vi ytterligare ett tält som handlar om energi och hållbar utveckling och hur man sparar på energi och hur man bygger med energi och en mängd olika saker som har med energi och ekosystemet och sånt där att göra. Bortanför det här är den plats där vi har ägnat mest tid under Makerfair i år. Och det är de tälten som handlar om utbildning och utbildningsarrangemang där det pågår massor av föreläsningar och samtal och konversationer om hur man integrerar och för in makerkultur i skolmiljöer på olika sätt. Och det finns ett tält för ungt skapande och där många skolklasser kommer och prövar på och visar upp vad de har gjort och så vidare. Och det finns också ett tält där man alldeles strax kommer dra igång dagens föreläsningar kring makerkultur och utbildningsområdet. Men jag tänker att vi ska glida in i det här huset som är här till höger om mig nu. Det här huset är lite mörkare, om jag inte minns fel, och har tappat bort mig. Och i det så finns det en massa olika typer av skapande där man jobbar med ljus och visualisering av olika slag för att skapa effekter. Och det kommer bli alldeles uppenbart, tror jag, också med den här kameran som vi har
vad det innebär när vi kommer in i den här mörka miljön här. En mängd fantasifulla kreationer som dyker upp. Vi har, om vi börjar i den här ändan här borta, nu tror jag knappt att jag syns här i kameran, men vi kan se vad vi ser för ljusfenomen här inne i varje fall. Vi har en lasershow här precis framför mig till höger med laser i rök som är rätt så häftig. Där man kan försöka gå igenom en laserbana utan att åka fast. Och en bit här längre fram så har vi tejpkonst. Det är ett konstverk där man har byggt med tejp och skrivit med tejp och skapat olika typer av ljus och mörker. Där hela den här konstruktionen är helt och hållet gjord av tejp. Ett ganska mäktigt projekt kan man säga. Många av de här ljusinteraktionerna här inne är sådana där man kan interagera och det man gör påverkar ljuset på olika sätt. Och det finns också textila projekt med mycket ljus och rörelse och den typen av grejer. Här framme kommer vi till en av mina favoriter i det här mörka området. Det är en interaktiv uppblåsbar skog som är full av färg och form och som man kan promenera och utforska på insidan. Vi har också åt det här hållet en underbar bil. En kattbil som man kan sitta i och köra. Och när man kör den så ändrar den sitt uttryck. Just nu sover katten här. Där vaknar den. Tjenare. En fantastisk maskin. Bakom oss här så har vi också ett interaktivt konstverk med ljus som interagerar beroende på hur man rör sig på det här podiet. Så beroende på rörelserna så rör sig de här robotarna och dansar efter den. Så det är som att vara dirigent för en armé av robotar. Ett underbart projekt. Så ja, coolt. Där har vi tjejen som skapade det här konstverket. Riktigt häftigt. Awesome! Och vi tar och glider vidare och lämnar den här mörka ytan bakom oss. Och tar oss in i det huset som är det allra största huset på Maker Faire. Där det finns massor av olika typer av mikrokontrollprojekt, robotar, stickning och det ena med det femte. Saker och ting som inte riktigt tål vädrets makter och som kräver inte särskilt mycket yta. Så vi tar och glider in i det här stora huset. Så ser vi vad vi kan hitta för någonting här. En rolig sak som hände oss igår när vi var här och scoutade runt. Det var att vi träffade förvånansvärt många svenskar som ställde ut. Då har vi lite tur så kanske vi träffar några av dem idag igen. Så här har vi den här stora hallen. Den är enorm och alldeles knökfull av makers som bygger och skapar och gör saker av allehanda slag. Så ja, det är väl bara att beta av det. Vi glider åt det här hållet och bara stannar vid ett axplock av olika grejer som man kan finna här. I den här ändan så har vi textilmaking av olika slag. Det är sy och skapande och olika typer av textilgestaltande uttryck som vi finner. Lite längre fram här så har vi gänget som kan lära en att sticka och jobba med den typen av material och uttryck. Här och alldeles strax kommer det vara alldeles fullt av barn och vuxna som jobbar med textila uttryck här. Det var riktigt fullt här igår. Det var riktigt häftigt att se. Längre bort åt det här hållet så har vi ska vi se vad vi kommer till här borta. Här ser vi. Här har vi olika typer av skapande projekt som är liksom av lite blandad karaktär, men där man kan så att säga på olika lekfulla sätt uttrycka och leka. Här har vi till exempel olika typer av robotar som man kan tävla med på en bana. Och lite längre fram här så ser vi andra exempel på robotik och olika typer av lekfulla robotuttryck som folk håller på och experimenterar med.
Det finns ganska många kul robotar i det här sammanhanget. Det finns, här har vi ett exempel på en mängd olika typer av robotar som de här herrarna bakom håller på och bygger och skapar. Och det är bara fullt av dem. Skulle vi stanna och titta på någon av dem så skulle vi nog fastna här i en bra stund till. Och det har vi inte tid med just nu, för vi vill hinna med hela mässan. Det finns massor av kul ritrobotar av olika slag. Man kan koda och bygga upp och få dem att rita olika typer av mönster och geometrier och sånt. Har blivit ganska populärt i utbildningssammanhang. Här har vi en svensk kollega som har med sig roboten Robin och håller på och grejar. Hur har det gått på mässan? Det har gått bra, jättebra. Robin har åkt runt och visat upp sig för folk. Så. Härligt. Vi håller på att promenera runt hela mässan. Vi kanske ses senare. Ja. Det finns många sådana här scener inbäddade i mässan. Och där det kommer senare på dagen vara massor av olika föredrag och sånt som drar igång. Men nu är det fortfarande det första som händer här på morgonen. Så det är än så länge ganska tidigt. I den här ytan så har vi mycket prylar som riktar sig mot utbildningssektorn eller näraliggande lekfulla saker. Det kan vara teknikpaket för teknikundervisning eller robotpaket eller så som företag visar upp. En bit längre fram här så har vi en stor yta för Arduino som ju är den mikrokontroller som har kommit att bli riktigt signifikant för många olika projekt och skapande. Jag skulle tro att säkerligen 20-30% av de flesta digitala projekt här på något sätt har med Arduino att göra. Och i den här ytan så kan man ta del av allt som händer kring Arduino och utforska det. Borta mot det här hållet så vill jag minnas att vi har det Lego-byggare som vi kan ta en titt på. Och det finns också andra företag som vi passerar här som visar upp smarta hemlösningar eller olika typer av andra digitala skapelser. Här har vi Lego-gänget som bygger alldeles fantastiska maskiner och strukturer. Och vi kan väl bara promenera ner här längs med Lego-banan och få en liten känsla för vilka fantastiska skapelser som de här makerna bygger med sina Lego-robotar och andra typer av Lego-teknologier. Det är allt ifrån olika typer av Rube Goldberg-maskiner till klassiska Lego-tåg och den typen av saker. Nu tror jag vi lämnar det här huset och ger oss ut på utsidan igen. Vi ska ta en titt på den delen av mässan eller fairen som har många olika typer av fordon och maskiner och eld och sånt. Vi får se hur de har kommit igång med att göra den typen av saker. Här på morgonen har vi lite tur så kan vi nog se både en och annan maskin här ute om en liten stund när vi lyckats trockla oss igenom allt som är. Det är inte lätt att hitta här, det är jättestort. Och man snubblar på saker som sagt. Här har vi en jättestor ritrobotmaskin som utgår ifrån olika typer av pendelkraft där pendlarna skapar olika typer av geometriska mönster. En häftig konstruktion får man säga. Stor som bara den. Men vi går ut och ser vad vi kan hitta här på utsidan. Här har vi musikmakers-gänget till vänster. En mängd olika typer av musikuttryck. Och till höger här så har vi de lite större maskinerna och saker som lämpar sig bäst för att vara utomhus med, helt enkelt. Det är stort som smått och rörligt och stilla, men vi får se vad vi kan hitta för någonting. Här rakt fram ser jag på en gång skymtar ett antal olika typer av fordon. Fordon är en vanligt förekommande pryl på Maker Faire. Folk vill komma hit och visa upp sina stora skapelser av olika slag. Och det finns fordon av precis alla de slag, som stora bilar eller för den delen cyklar eller så vidare. Här har vi olika typer av makade karusellkonstruktioner som
Jo, helt uppenbart det är poppiskonstruktioner. Och som ni ser så är de här cyklarna rätt så roliga och udda skapelser allihopa. Här på den här sidan så har vi eldkonstruktioner av olika slag. En massa olika skapelser i eld som fortsätter bakom där. Och åt det här hållet så kommer man om en stund dra igång fordonstävlingar där man kör i den här höbals. Lite som Super Mario bil karts-tävlingar fast med egenmakade fordon som man kan skymta i andra änden av den ytan. Om vi glider vidare åt det här hållet så har vi här en ganska kul attraktion som man ser bakom de här tälten skymta. Det är en mousetrap, ett event som kommer pågå lite senare här. Där det sker en massa spännande saker med de här olika typerna av jättestora konstruktioner som vi ser på den här sidan. Så här är det en slags bana där det händer en massa olika saker, som en jättestor Rube Goldberg-maskin kan man säga. Som är kul att ta en titt på. Vi glider vidare och kommer snart in till steampunk och mera fordon av olika slag. Steampunken är kanske lite längre bort här. Och här ser vi exempel på olika konstiga maskiner av olika slag. Som låter och brummar och har sig. Här bort igenom, här har vi en av entréerna. Och som ni ser så kommer det fortfarande in massor av folk här. Och bakom den här entrén så skymtar vi några riktigt gamla häftiga maskiner. Vi har hela ångmaskinsäventyret på gång här borta. Så vi glider igenom. Och här kan vi se en alldeles fantastiskt stor ångmaskin som man har transporterat hit. Och här hänger också steampunkgänget som bygger och skapar med steampunk-saker. Men alla de här ångmaskinerna här, de är fungerande och det går att gå fram och prata med dem och lära sig om hur de funkar och lära sig om ångmaskiner i allmänhet. Det är många häftiga maskiner och det är pyser och puttrar och är jättespännande. Vi har en ångdriven tryckmaskin här för en tryckpress för att trycka olika grafiska uttryck som pågår i det här tältet. Och så där har vi hela ångmaskinsgänget. Vi glider vidare. Och runt hörnet på det här huset, bortanför lite toaletter och sånt där, så har vi fler robotaktörer som gör olika saker med robotik. Och vi ska ta en titt och se om gänget ifrån Open ROV är där. De gör undervattensrobotar som man kan använda, som bygger på öppen mjukvara. Så här dök upp lite drakar ser jag. Vi glider vidare inåt det här hållet. Och ser, och här kommer en Dalek åkandes. Får vi akta oss så jag som Doctor Who-nörd inte blir skjuten av Daleken här. Ska vi se, den pratar också. Ja, det är bäst vi aktar på oss här så att det inte går illa. Man vet aldrig vad robotar kan ha för sig för någonting. En bit här bakom så kommer de robotarna som jag pratade om innan, som är de här undervattensrobotarna. Vi får se om de har kommit hit. Och medan vi är på väg till undervattensrobotarna så ser vi en ganska kul ritmaskin här som är byggd av en sparkcykel, kritor och där du helt enkelt ställer in var kritan är och sen så cyklar man runt och så skapar man de här coola geometriska mönstren i asfalten. Vi nu ser att vi kommer till Open ROV-gänget som har sina undervattensrobotar. Det är fullt av folk där så jag tror att vi, om vi har tur, kan se en av deras ganska så spännande små robotar. De är inte så dyra och en av få undervattensrobotar som bygger på öppen hårdvara och öppen mjukvara. Vilket gör att man kan
hacka och mäcka med dem, och de inte är särskilt dyra så man kan bygga dem och ha dem. Till exempel i utbildningsmiljöer av olika slag har de blivit ganska så populära. Så vi ser här på kanten så ser vi ett exempel på en av deras robotar. Och om vi glider in över tältet och över huvudet på folk här så kan vi ha tur och se hur den glider omkring här i poolen med lite tur. Nu är den på botten där borta så den är lite svår att se, men nu kommer den upp till ytan. Så där ser vi hur den dyker igen. Den här roboten, den har kamera och ljus och man kan styra den med en enkel spelkonsol. Så det är en ganska så mäktig liten maskin som går att utforska platser som annars inte överhuvudtaget är tillgängliga. Bakom här så håller de på att bygga upp sina coola robotkonstruktioner av kartong. Det är elever som har byggt olika geometrier och gör stora robotar i kartong som de sen promenerar runt med här. Det är otroligt häftigt att se. Vi har ett exempel på en stor uppbyggd robot här. Och de här robotarna kan man liksom alltså iklä sig, och så kan man promenera omkring sen. Och man kan se dem spankulera runt på Maker Faire. Här ser vi, det kommer en spännande cykel åkandes framför oss. Bike Unicorn Club är ute och kör. Den ser inte helt enkel ut att navigera. How hard is it to drive? Oh, it's easy. I was born up there. Oh, you were born up there. Yeah, awesome. Sweet. Så det är fullt av fordon som florerar omkring här. Av alla möjliga slag. Här borta, vi kan väl börja närma oss slutet på den här rundvandringen nu. Som har hållit på i snart 30 minuter. Eller kanske lite mer till och med. Här har vi några favoriter tycker jag. Det är cupcakes-bilarna som kör omkring och busar som cupcakes. Och de hänger här precis bakom den här stora Ultimate High Five-maskinen som vi ser här bakom. Där man kan pröva och se hur hög High Five man kan göra. Igår var det en av de här stora kartongrobotarna som bara lommade upp och gjorde en High Five alldeles högst upp. Så vi har nästan gått runt hela Maker Faire på kort tid. Förhållandevis kort tid. Här kan man ju ägna hur mycket tid som helst, som ni förstår. Men jag tror med lite tur att ni har fått en liten känsla för hur stor den här platsen är. Och vad man kan göra och vilken typ av aktivitet som pågår här. Så nu säger vi hej då för den här gången. Hej!